Hejsan och välkomna till Nasser Lindors nya YouTube-kanalfilm. Nu ska vi se, vad ska vi göra idag med Nasser? Ska vi gå och se om vi kan bada i sjön? Det är ju så fin kväll. Det är ju så fin kvällsol så vi får ner på att gå och bada i sjön. Ska vi göra det, Nasser? Och Ebbe följer med. Titta, Nasser han vill. Han vill gå och bada, det syns ju. Ja, titta, han galopperar. Kom här, ska vi titta och bada? Kom här. Bada. Du och Ebbe får bada här. Titta. Nu så. Nu får han bada här. Visst är det en fin kvällssolen. Kvällssjön här. Här kan vilket som helst bada. Vad Nasse tycker om det så tycker alla andra om det också, eller hur? Mm. Ebbe, tycker du? Vill du ha en ny kompis, Ebbe? Du får inte bara nafsa på Nasse. Vi får vara snäll vid honom. Du får vara snäll vid Nasse. Du får vara snäll vid Nasse. Förlåt Nasse. Nasse, ska du gå ut i vattnet? Kom här. Kom här Nasse. Kom här. Oj. Fasta mig upp lite. Nej. Så ja. Kom här Nasse nu så du ser om du ska gå ut och bada. Nu så ja. Ebbe, låt honom. Nej, han vill inte Nasse idag nu. Jag tror han blir lite nervös när Ebbe. Här, Ebbe. Nasse, vill du helst böka? Och äta sand. Ja. Vad ska vi berätta för mer om Nasse nu? Han är ganska gammal nu. Greta Gris kan vi inte ta ut längre för hon är alldeles stollig till att böka. Så, och det är så svårt att få på henne koppel. Hon skriker så hemskt med Nasse. Han gillar ju att ha koppel. Ser ni att Nasse är glad? När han var liten baby så hade han ju ingen knorr på svansen. Men nu har han ju knorr på svansen. Han älskar att träffa alla barn som kommer hälsa på honom. Eller hur? Mm. Nu ska vi se här vad Knut kan ta med honom på en liten kvällspromenad här. Kan man ju gå här. Han tycker om att vara med oss Nasse. Så fort vi kommer till hans hage så skriker han och vill träffa oss och prata med oss. Och gosa med oss. Men det är tur att han har Greta Gris för de är också väldigt goda vänner. Titta här, nu händer det någonting här. Där kommer en bonde och en cyklist. Stannar de och pratar med varandra. På landet händer alltid saker, för man inte tror det. Hej hej, hej då. Ska bonden iväg och vända hö. Vi har slagit hästhöet så nu ska det vändas och strängläggas. För att kunna skördas och bli bala. Det är bra att göra på kvällen, kvällssyssla. Och Nasse han gillar att vara vid stranden.
Vad tror du han hittar där, Knut? Mask. Mask, ja. Vad gör han med masken? Äter dem. Nää. Det ser lite läbbigt ut, men det är sanning. Han älskar att äta mask. Ska vi gå ut här på udden? Här är det lite bökigt att gå. För att här har kossorna gått och trampat sönder när de rymde en gång för ett tag sedan. Det här stora fotspår av kossornas klövar. Det är lite svårt att gå här. Vad tror du? Har vi något mer att berätta om, Nasse, Knut? Att vi ska spela in en ny YouTube-film och bara lite tag. Och då ska vi inviga Nasses nya swimmingpool och Gretas. Kanske det blir imorgon. Ja. Mm. Men vi får se. Men nu tror jag vi tar kvällen. Ja. Så säger vi hej då till alla som vill titta på Nasse och hans familj. Hej då. Hej då.